välkommen. Idag vill jag prata om något som är väldigt verkligt för människor som lär sig svenska. Många elever har samma dolda problem. De lär sig helt ensamma. Ingen lärare, ingen partner att öva med, ingen som rättar deras misstag, ingen svenska runt omkring dem. Efter en tid kommer en negativ tanke. Kanske är jag inte bra på det här. Kanske kan jag inte lära mig svenska. Men jag vill att du hör detta tydligt. Att lära sig ensam är inte en svaghet. Det kan bli din största styrka. Varför? För när du lär dig ensam kontrollerar du allt. Du väljer din tid. Du väljer din hastighet. Du bestämmer hur många gånger du upprepar något. Du väljer vad som är lätt eller svårt. Du kan göra misstag fritt. Ingen press. Ingen skam. Och detta ger dig något mycket kraftfullt. En stark daglig rutin. I det här programmet kommer jag att visa dig ett enkelt och praktiskt sätt att förbättra din svenska varje dag. Även om du precis har börjat. Även om du är blyg. Även om din nivå är låg. Stanna kvar, för det första steget förändrar allt. Steg 1. Skapa din svenska miljö. Om du lär dig ensam måste du förstå detta. Svenska kommer inte in i ditt liv av sig själv. Du måste ta in den i din vardag. Du måste skapa ett litet svenskt område runt dig. Varför är detta viktigt? För när ett språk känns konstigt känner du stress. Men när det blir normalt känner du dig lugn och säker. Många gör samma misstag. De studerar i 15 eller 20 minuter och spenderar resten av dagen på sitt eget språk. Så svenska blir som ett skolämne, inte en verklig färdighet. Och färdigheter växer bara när du använder dem ofta. 1. Gör din telefon till ett verktyg. Du använder din telefon varje dag. Så låt den hjälpa dig att lära dig. Ändra språket på din telefon till svenska. Använd appar på svenska. Lägg till ett svenskt tangentbord. Nu kommer du att se enkla ord om och om igen. Saker som inställningar, batteri, meddelanden, wifi. I början känns det lite svårt. Det är normalt. Det betyder att din hjärna arbetar och anpassar sig. Dessa små förändringar hjälper dig att lära dig utan extra ansträngning. 2. Skapa en liten svensk hörna. Välj en liten plats i ditt rum. Detta blir din studieplats. Håll det enkelt, en anteckningsbok, en penna, kanske några små lappar. Skriv användbara meningar som "Jag förstår inte. Kan du säga det igen? Ge mig en sekund. Jag lär mig svenska varje dag. Läs dem varje dag.
sakta kommer din hjärna att komma ihåg dem. En dag kommer du att använda dem naturligt. 3. Fokusera på en källa. Många elever försöker med för många saker. Olika videor, olika appar, olika metoder. Det skapar förvirring. Istället välj en enkel källa. Kanske en YouTube-kanal, en långsam podcast eller enkla berättelser. Håll dig till den i några veckor. Samma röst, samma stil. Varför? För repetition bygger förståelse. Och förståelse bygger självförtroende. 4. Gör det till en daglig vana. Problemet är inte motivation. Det verkliga problemet är att du måste bestämma dig varje dag. Varje dag frågar du dig själv: ska jag studera idag? Och många gånger blir svaret nej. Så ta bort det beslutet. Välj en fast tid. Kanske 20 minuter på morgonen eller 20 minuter på kvällen. Gör det som att borsta tänderna. Ingen tanke, bara handling. När du gör detta blir disciplin lättare. Och nu det viktigaste. Ändra hur du tänker. Du lär dig inte ensam. Du bygger ditt eget system. Och det systemet kan vara starkare än ett klassrum. Du är inte ensam. Du tränar. Och träning ska inte vara lätt. När du tränar upprepar du saker igen och igen. Du gör misstag. Du känner dig lite obekväm. Det är inget problem. Det är framsteg. När svenska blir en del av din vardag börjar allt förändras. Att tala blir lättare. Att lyssna känns mer naturligt. Att läsa blir enklare. Och ditt självförtroende växer långsamt. Så från idag, ändra en tanke i ditt huvud. Sluta säga: jag behöver någon att öva med. Säg istället: jag kan träna själv. Varför är det viktigt? För att flyt kommer inte från andra människor. Det byggs inom dig. När du tränar på rätt sätt känner du dig mer bekväm. Du talar mer fritt. Och något intressant händer. Människor blir mer öppna att prata med dig. För självförtroende skapar samtal. Och färdigheter skapar möjligheter. Förstå vad en partner egentligen gör. Många tror att de behöver en partner för att bli bättre. Men en partner ger dig bara 3 saker. Tid att prata. Möjlighet att lyssna och svara. Lite press. Det är allt. Så den riktiga frågan är: kan du skapa dessa 3 saker själv? Ja, det kan du. Tala högt varje dag. Det största problemet för de flesta är inte att förstå. Det är att tala. Många kan läsa lite. De kan förstå lite. De kan till och med skriva. Men när det är dags att tala kommer inget ut. Varför?
för att de inte tränar sin röst. Att tala är fysiskt. Det använder din mun, din tunga, din andning, din rytm. Som en muskel blir det starkare med träning. Här är en enkel övning. Varje dag tala högt i 10 minuter. Inte i ditt huvud. Högt. Även om dina meningar är enkla fungerar det. Om du gör detta varje dag kommer du att bli bättre. Enkla sätt att tala ensam. A. Prata om vad du gör. Detta är den enklaste metoden. Du behöver ingen fantasi. Beskriv bara dina handlingar. Till exempel, jag sitter på min säng. Jag tittar på min telefon. Jag dricker vatten. Jag är trött, men jag vill lära mig svenska. Ditt mål är inte perfekta meningar. Ditt mål är att fortsätta prata. B. Prata om din dag. Varje kväll, prata i 2 till 3 minuter. Använd en enkel struktur. Morgon, eftermiddag, kväll. Till exempel, på morgonen vaknade jag tidigt. På eftermiddagen arbetade jag. På kvällen vilade jag. Detta hjälper din hjärna att organisera idéer naturligt. C. Ge din åsikt. Många kan beskriva saker, men de ger inte sin åsikt. Börja enkelt. Lägg till en åsikt varje dag. Till exempel, jag tycker att detta är bra. Jag tror att svenska är viktigt. Enligt mig är övning viktigt. Jag är nervös, men jag fortsätter. Detta gör ditt tal mer naturligt och mer komplett. Skapa din egen press. När du pratar med någon känner du lite stress. Den stressen hjälper dig att bli bättre. Men du kan skapa den själv. A. Spela in din röst. En gång om dagen, spela in dig själv i 2 minuter. Lyssna sedan på det. I början kan det kännas konstigt. Det är normalt. Efter ett tag kommer du att känna dig mer bekväm. Efter några veckor kommer du tydligt att höra dina framsteg. B. Använd en spegel. Stå framför en spegel och prata. Titta på dig själv. Prata tydligt och långsamt. Det kan kännas ovant i början. Men det bygger självförtroende och hjälper din närvaro. C. Använd en timer. Sätt en timer på 1 minut. Prata utan att stanna. Inga pauser. Även om du upprepar ord, fortsätt. Öka sedan tiden. 1 minut till 2 minuter till 5 minuter. Så bygger du flyt. Fokusera på meningar, inte enskilda ord. Många elever memorerar långa listor med ord. Men ord räcker inte. De hjälper dig inte att prata. Lär dig istället hela meningar. En enkel metod. Välj en mening som modell. Till exempel, jag vill göra detta eftersom. Skapa nu många meningar.
Jag vill lära mig svenska eftersom jag gillar språk. Jag vill bli bättre eftersom det är viktigt för mig. Jag vill prata bättre eftersom jag behöver självförtroende. Detta hjälper dig att lära dig grammatik, tempo och naturligt tal. Ta tillbaka din kontroll. När du säger "Jag behöver någon som hjälper mig", ger du bort din kontroll. Men när du säger "Jag kan träna själv", tar du tillbaka den och något viktigt börjar hända. Du blir långsamt ditt eget system. En dag, när du pratar med riktiga människor, kommer du inte att frysa. Du kommer att känna dig redo. Du kommer att känna dig lugn. Du kommer att känna dig säker. Ändra hur du studerar. Sluta studera på ett slumpmässigt sätt. Att hoppa från en sak till en annan fungerar inte. Du behöver inte många timmar. Du behöver en enkel plan som du följer varje dag. Tänk som en professionell. Tydliga steg. Samma rutin. Daglig handling. System med 4 delar. Varje dag träna dessa 4 delar. Tala, skriva, lyssna, läsa. Om du tränar alla 4 kommer din svenska att förbättras naturligt. 1. Tala 10 minuter. Detta är den viktigaste delen. Ditt mål är enkelt. Prata utan att stanna. Träna din mun att röra sig lätt. Enkel metod för att tala. Prata om ditt verkliga liv. Vad gör du? Vad ser du? Hur känner du dig? Till exempel, jag sitter på en stol. Mitt rum är tyst. Jag är lite trött. Jag vill förbättra min svenska. Prata långsamt. Jaga inte perfekt grammatik. Fortsätt bara. 2-minutersmetoden. Välj ett ämne. Prata i 2 minuter utan att stanna. Ämnen kan vara din dag, din familj, ditt arbete, dina mål, varför du lär dig svenska. Även om du upprepar ord, fortsätt. Detta bygger flyt steg för steg. Avsluta med en stark mening. Avsluta din träning med självförtroende. Säg till exempel: jag blir bättre varje dag. Jag kan prata svenska. Jag är inte rädd för att göra misstag. Detta tränar också ditt tankesätt. 2. Skriva 10 minuter. När du skriver blir papperet din lärare. Att skriva hjälper dig att tänka tydligare, se dina misstag, förstå struktur. Enkel dagbok varje dag. Skriv 6-10 rader varje dag. Exempel. Idag vaknade jag klockan 7. Jag kände mig trött. Jag drack kaffe. Jag arbetade under dagen. På kvällen studerade jag svenska. Håll det enkelt.
Förbättra ditt skrivande. Efter att du har skrivit, kontrollera din text själv eller med ett verktyg. Lägg märke till dina misstag. Skriv den korrekta versionen igen. Att skriva om är mycket kraftfullt. Det hjälper dig att komma ihåg rätt form. Följ dina misstag. Skapa en sida. Mina vanliga misstag. Skriv saker som: jag är tråkig. Pil. Jag har tråkigt. Jag går igår. Pil. Jag gick igår. Gå igenom denna sida varje vecka. Du kommer att sluta upprepa samma fel. 3. Lyssna. 15 minuter. Många elever vill prata, men de tränar inte sina öron. Detta är ett stort misstag. Om du inte hör bra kan du inte tala bra. 1-minutsmetoden. Välj ett kort ljudklipp, cirka 1 minut. Steg för steg. Lyssna en gång. Lyssna igen. Skriv vad du förstår. Kontrollera med undertexter. Denna metod är långsam men mycket effektiv. Var uppmärksam på mönster. När du lyssnar, lägg märke till hur meningar börjar, hur ord kopplas ihop, vanliga uttryck, ton och rytm. Detta hjälper ditt tal att låta naturligt. 4. Läs 10 minuter. Läsning ger dig nya ord, meningsstruktur, idéer. Välj enkelt innehåll, korta berättelser, enkla dialoger. Texter för nybörjare. Läs högt. Detta är mycket viktigt. När du läser högt förbättrar du uttal, flyt, självförtroende. Läs långsamt och tydligt. Lär dig meningar, inte bara ord. Samla inte bara ordförråd. Skriv hela meningar som: jag förstår inte än, men jag lär mig. Jag var nervös, men jag försökte. Använd dem sedan när du pratar. Din dagliga rutin, enkel plan. Tala 10 minuter. Skriv 10 minuter. Lyssna 15 minuter. Läs 10 minuter. Totalt 45 minuter. Den verkliga hemligheten. Det handlar inte om tid. Det handlar om konsekvens. 45 minuter varje dag är starkare än 3 timmar en gång i veckan. Varför detta system fungerar? För att du tränar allt. Tala pil din mun. Skriva pil din struktur. Lyssna pil dina öron. Läsa pil din hjärna. Tillsammans bygger de flyt. Använd AI som din lärare. Använd det inte bara som ett verktyg. Använd det som en riktig lärare. Du kan säga:
Hej, jag lär mig svenska. Vänligen rätta mina misstag, förklara enkelt och ställ frågor. Nu har du en lärpartner när som helst. Förbättra dina meningar. Ibland är en mening korrekt, men inte naturlig. Fråga alltid: låter det här naturligt? Upprepa sedan den bättre versionen. Öva verkliga samtal. Du kan simulera situationer på en restaurang, arbetsintervju. Fråga efter vägen. Detta förbereder dig för verkliga situationer. Följ din utveckling. Många människor slutar eftersom de tänker: jag förbättras inte. Men ofta gör de det. A. Spela in dig själv. En gång i veckan, prata i 2 minuter. Ämne: din vecka, dina framsteg. Efter några veckor kommer du att höra skillnaden. B. Enkel checklista. Varje dag notera. Pratade jag? Skrev jag? Lyssnade jag? Läste jag? Detta bygger disciplin. C. Lär dig små fraser. Varje dag lär dig 3 användbara meningar. Jag är inte säker. Låt mig tänka. Kan du upprepa det? Efter 30 dagar är lika med 90 meningar. Det testar din hörförståelse. En gång i veckan. Lyssna på 1 minut. Skriv vad du hör. Kontrollera det. Du kommer att se förbättring. E. Kontrollera ditt självförtroende. Fråga dig själv: pratar jag lättare? Är jag mindre rädd? Försöker jag mer? Självförtroende är lika viktigt som grammatik. Vänta inte på perfektion. Detta är ett farligt misstag. Perfektion säger: vänta tills du är redo. Konsekvens säger: börja nu. Och konsekvens vinner alltid. Flytande personer är inte perfekta. De gör misstag. De glömmer ord. De använder enkla meningar. Men de fortsätter att prata. Enkel regel: 20 till 45 minuter dagligen i några månader är lika med verklig förändring, även med misstag. Framsteg är långsamma i början. Du ser det inte alltid. Men varje mening, varje rättelse, varje lyssningsövning bygger något starkt. Om du lär dig ensam, kom ihåg detta. Du ligger inte efter. Du är inte svag. Du tränar. Fortsätt. Prata varje dag. Gör misstag. Var konsekvent. En dag kommer du att se tillbaka och säga: jag klarade det. Din svenska resa är inte slut än. Detta är Swedishy Tales. Prenumerera och fortsätt din resa.